Välkommen dagens video. Handlar om Hammarby och en kupp. Häng med! Som vi är i arenan. Det är Joel som har fina spel och Luffy som har kollat upp och kan vända upp och sen den smörpassen och så gipsen. Det är oerhört läckligt avslut. Har ni tyckt på spelet att stämma målmässigt i Hammarby den här säsongen? Tre mål för Somani. Hansa finns där i mitten. Det är Andersen. Andersen, pausen. Ludvigsson! Där brukar vi stå! Hur bra är Superiksky? Det vet inte riktigt. Men att han var med just imponerad av matchplan att göra 3-0 i Europa spelar han med det är största respekt. Han är bra, men det är också Petrovic. Darijan Bojanic och Vladimir Rogic i kamp. Rogic, vad ser du om hans insats? Ja, vi har inte gjort lika mycket spel på högerkant, men jag tycker ändå att man ser att Lövstryk har jobbat väldigt, väldigt hårt när han har stängt sin kamp defensivt. En väldigt stabil insats. För att de schweiziska serierna, det blir något helt annat del. Och blir ett otroligt prov för Hammarby. Dagens video är över. Glöm inte prenumerera, likea, kommentera. Vi ses imorgon. Hej då!